Välkomna till ännu ett webbinar. Idag har vi en gäst med oss. Tack så mycket. Fantastiskt att vara här skulle jag säga. Det är kul att vara här. Det här, vi har pratat länge om att vi ska ha en föreläsning tillsammans. Det här blir typ som en föreläsning, men det blir speciellt med webbinar. Har du köpt webbinar förut? Ja, det har hänt. Vi kör ju varje vecka så att det börjar bli lite så här... Ja, men man blir ganska van, men det är lite så här i början, man tittar in i en kamera och man vet att det är ganska många människor på andra sidan, men vi ser inte dem, utan det är lite så här filmstjärnor inför filmkarriären. Det är så stora föreläsningar, så står man där, ljuset är på och så ser man. Exakt, det. Exakt. Det är härligt. Vad ska vi prata om idag? Nej, men idag ska vi prata om det här med, jag brinner ju för det här med produktivitet. Det är ju otroligt intressant, så att vi ska reda ut vad produktivitet är för det första, och vad det inte är kanske. Sen ska vi prata lite grann om alla de här bortförklaringarna, ursäkterna, tramset, för att tala klarspråk, som många håller på med för att man inte kan vara produktiv och effektiv. Och har man rätt ut först vad effektivitet och produktivitet är, då kommer de här ursäkterna stå sig ganska platt, skulle jag säga. Och sen så måste vi också lyfta, men vad fan ska man göra istället då? Hur ser det ut? Hur ska man få ihop det? Precis. Vi bryter ner och bygger upp. Och webbinariet heter ju produktivitet för säljare. Jag är säljare och du är säljare, och många av er som lyssnar som följer oss är säljare eller jobbar med försäljning på ett eller annat sätt. Så ska vi, det är Mickes, han är gästen, men vi kommer rikta det mot säljare. Men det är inte så stor skillnad egentligen mot vanlig produktivitet, eller? Nej, det skulle jag absolut inte vilja påstå. Man kan ta bort ordet säljare och så kan man stoppa in vilket yrke som helst, nästan. Det är klart att vi kommer prata specifikt om grejer som säljare måste göra för att lyckas med sin budget eller vad man nu ska göra för någonting. Men det är ju samma utmaningar i vilken bransch som helst egentligen. Och det är bara att fundera på vilka utmaningar har ni, vilka ursäkter håller du på med. Och sen ska vi försöka få bort dem genom att kanske göra en del saker lite smartare. För det är det det handlar om, lite smartare. Exakt. Så produktivitet för säljare. Yes. Vi kör det här webbinariet idag. Kommer att vara lite längre. Vi brukar köra 20 minuter. Vi brukar köra 10 minuter, frågor, Q&A. Så vi kommer att köra ungefär upp mot en timme, beror på. 45 minuter, 60 minuter. Vi får se hur många frågor vi får och hur intresserade ni är, ni som lyssnar. Så vi kör väl igång. Lite kort om mig idag. Ni börjar vänja er med mig nu. Det är den här slutbilden. Men väldigt kort igen för er som inte har lyssnat tidigare. Så är jag en säljare på avvändning. Det vill säga att jag har jobbat med försäljning i väldigt många år. Men jag har insett att försäljning har förändrats. Jag jobbar mycket mer digitalt och inser att marknadsföring och försäljning ändå är varandra ganska lika. Fast samtidigt inte. Så att man kan väl säga att anpassat mig till den nya säljvärlden och jobbar mycket med föreläsningar, webinars och workshops för säljare och säljorganisationer. Vad är det du vänjer dig av vid? Nej, men jag har vant mig vid vad jag har vid. Ja, du säger ju att... Ja, jag är på avvändning, det vill säga att det är gamla väskdängarförsäljningen. Där man säljer sina produkter och man säljer sig själv och man berättar hur duktig man själv är. Med på sig bullar. Med på sig bullar till att försöka möta kunderna, det kunderna faktiskt är, och väldigt mycket digitalt. Det känns ju roligt. Precis, det är jag. Sen har vi Micke. Vi känner ju varandra sedan gammal för det första. Vi har jobbat ju en gång för länge sedan ihop. Med just försäljning, men de senaste 15-17 åren har jag jobbat med utbildning i olika former. Både som anställd i ett stort flygbolag som kommer från Storbritannien och heter något med British Airways kanske. Men de sista 13-15 åren så har jag jobbat väldigt mycket med utbildningar, coaching, föreläsningar inom effektivitet, ledarskap, teamutveckling. Tycker jag är fantastiskt roligt. För de här sakerna flyter ju ihop väldigt ofta. Alltså klarar man inte det ena så får man problem med det andra. Och vice versa. Så det håller jag på med. Sen har jag också ett annat bolag som heter Institutet för chefsutveckling. Som driver chefsnätverk runt om i mellersta och södra Sverige. Mestadels mot ekonomichefer eller CFOs som det heter. Ekonomidirektörer. Så att fokus på utveckling skulle jag säga. Olika former. Är det någon skillnad på ledarskap inom, jag antar att du tränar säljare och säljchefer också emellanåt. Är det någon skillnad på ledarskap inom försäljning eller inom allt annat eftersom försäljning är min värld? Nej, men jag skulle säga att många inom försäljning är ju faktiskt bra på det här med att sätta upp vissa typer av mål. För man är väldigt, alltså man är driven av sin budget, sin kvota eller vad man nu vill kalla det. Alltså man är bra på den typen av resultatmål, vilket är väldigt, väldigt viktigt.
Men problemet är att många säljare drivs inte av resultatmål. Alltså det är inte det som triggar eller motiverar, utan det är något helt annat. Processen, göra affärer, träffa folk, diskutera, förhandla. Så att jag skulle säga att man har stora, stora fördelar inom ert gebit, om man får säga så. Mm. Men sen så missar man en del, men det gör man på alla ställen. Ja. Man, det är så lätt att sätta upp resultatmål. Det är lätt för, är du min chef så sätter du upp att jag ska sälja för sig eller så. Mm. Och sen följer vi upp dem ett år. Lyckas du inte? Det är superlätt, men det är ju inte det kanske vi ska vara och hugga hela tiden. Det kommer ju märka när vi pratar om lite saker idag också. Men jag tänker så här, produktivitet, processer, struktur, försäljning. Hör du där med toningen på? Produktivitet, processer, struktur, affärer, eller? Det är väl ändå, finns det en koppling däremellan, eller hur kan det vara, du vill inte styra och låsa in en kreativ säljare? Vi kan ju sköta sitt jobb. Kan vi inte ta fram den bilden vi har med... Det finns ju vanliga problem för säljare. Vi kan ta fram nästa bild också. Alltså det här är ju grejer som du har sagt det. Ja. Du tittar ju ner till när bilden kommer upp. Jag skäms. Exakt. Och ni som lyssnar, ni har sagt allt de här. Man, och jag har hört allt skulle jag säga, mer eller mindre. Och så får man låtsas som att man aldrig har hört det förut. Men jag har hört det innan. Ja, men om man träffar på säljare så, vad är det viktigaste? Ja, men det är ju att sälja, göra affärer. Jaha, okej, varför gör du inte det här? Ja, men jag hinner ju inte planera, jag hinner inte förbereda möten. Nej, men vad fan, hur tror du, ursäkta språket? Hur tror du att dina möten ska bli bra då? Mm. Ja, det går ju inte. Ja, men vem ska du träffa då? Ja, men det vet jag inte, för jag hinner ju inte prospektera. För det är tråkigt också. Ringa och boka möten, svinjobbigt. Mm. Pröva att ringa, ingen svarar. Då är man ju supernöjd. Kan man ju skriva i CRM att man har provat. Eller på en pappersplatta i CRM. Eller hur? Ännu äldre. Eller ännu värre kanske. Ja. Man hinner inte uppdatera CRM. Man skiter i CRM. Mm. Det är ju jobbigt bara. Mm. Alltså man håller på med så mycket konstiga saker och vanliga problem. Så tillbaka till din grundfråga. Ja. Om det är viktigt med processer och struktur. Svaret är ju drungande ja. Men man måste förstå varför det är viktigt med processer och struktur och rutiner. Jo, det är ju för att man ska frigöra tid till det man ska göra. Håller man på med en massa saker och dubbelarbetar, skriver upp olika saker, har inte koll på vem man har ringt, man är händelsestyrd, reaktiv, man gör saker hela tiden i sista minuten, nu har jag dåligt med pengar in i min pipeline, och då är man där och är tokstressad och gör en massa konstiga möten som man stressar igenom. Mm. Alltså det här med långsiktighet finns inte. Tänk om man kan göra lite annorlunda. Då har man också chansen att vara mer kreativ, mer spontan. För att då har man grunden på plats. Ja. Jag brukar jämföra, jag har jobbat som fotbollstränare på elitnivå i 6 år också. Det är samma sak där. Varför tränar man 10 pass i veckan? Det är för att sätta grunderna, sätta strukturen, sätta processen som är spelsystem i fotboll. Sen, vad fan när man sätter igång en match, blåser igång, då kan ju vad som helst hända. Det är samma sak ute på ett möte, vad som helst kan hända. Det är en väldigt bra liknelse. Jag tycker det är väldigt, och det är bara kopplat direkt till försäljningsprocessen. Att vet man var man börjar och var man slutar och har en och där vill jag flika in så här, när man pratar processer och försäljningsprocesser. Det som jag ser som är ett jättevanligt problem, det är att man överkomplicerar processen. Absolut. Man sätter en säljprocess med 700 olika tvingande steg och massa boxar som ska checkas och dokument som skickas upp och fyllas i. Så att det är därför många säljare inte jobbar i CRM, för att de är för hårt styrda. Så antingen de är för hårt styrda eller så är de inte styrda alls. Man orkar inte. Så vad är balansgången då? Ja, men det är ju världens svåraste fråga. Ja. Vad är balansgången? Det här måste ju individstyras ifrån varje företag, varje roll, vad ni håller på med skulle jag säga. Mm. Alltså det gäller ju att anpassa utifrån. Det går ju sällan att ta en standardlösning och säga att det funkar för alla. Den här frågan får jag jätteofta när det kommer till effektivitet. Då säger folk till mig, men du Micke, hur ska jag göra för att vara effektiv? Har du några bra snabba tips? Nej, det har jag inte. Alla vill ha quickwins. Eller hur? Ja, jag har en massa saker man kan börja med direkt. Men du kommer ju inte se vinsterna direkt. Och några grejer kommer du se vinsterna med direkt. Men det gäller att göra bra saker. Ofta, mycket. Och hela tiden med uthållighet. Då kommer det bli riktigt, riktigt bra. Så att de här vanliga problemen för säljare. Vad är det här egentligen som vi pratar om? Alltså det är ju bortförklaringar till att man egentligen inte gör det man ska. Skulle jag påstå. Så att det handlar ju väldigt mycket om att börja göra det man ska. Och då kan man ju vända på det här. Okej, de här problemen då. Hur ska man bygga bort dem? Ja, men då måste vi börja titta på vilka tips och vad ska man egentligen göra istället. Mm. Så att jag tänkte det är roligare att fokusera på potentiella lösningar än att prata om det här. Bra, vän av ordning, om någon undrar varför jag har mobilen här, så är det väl att vi har våran producent, vi kallar Emily för våran producent, hon är remote idag. Hon brukar sitta här bredvid mig och se till att jag sköter mig. Nu är hon här på telefon, så att när vi får frågor ifrån er och när det dyker upp andra saker vi behöver ha när vi kör här, så tittar jag på skärmen och därför håller jag den här och snegar på den ibland. Det är inte för att jag inte är intresserad av Micke,
Lite kanske, men det är inte bara den anledningen. Jag har hört det förut. Jag står helt chockad över att vi pratar om en producent här. Det är fantastiskt. Det låter vi. Ja, fantastiskt. Du, grymt. Nästa slide. Ja, tycker jag. Det är det här som är mer intressant. Vad behöver du göra för att nå dina mål? Mm. Nu sitter vi en rolig kvinna här och drar fram en massa cash. Ja. Men det kanske inte är cash som alltid är det största målet. Eller så är det, det vet vi ju inte. Nej. Och jag vet ju inte egentligen. Men jag tänkte vi skulle börja i utgångsläge med mål. Och då tänkte jag ta dig till hjälp på det egentligen. Mm. Okej. Okay. Mm. Om man nu tar upp nästa bild också. Så ska vi rita lite grann här. För här står det väldigt, väldigt fint och långt och jobbigt och runt hela tiden. Alltså kartlägg och identifiera vad du ska göra, bla bla bla, hit och dit. Precis. Men vad är det handlar om? Det är ju just det här det handlar om. Man kan tycka att det är hur jobbigt som helst. Men det är precis det här det handlar om. Om man ju tänker då, du får ju vara säljare nu, klipp på det här skottet, och så skriver jag här längst upp, jag hoppas att ni ser, ni som lyssnar. Skriv stort och är svart, ja perfekt. Precis. Vi har ju våra mål längst upp, och det kan vara ett mål, två mål, tre mål, fyra mål, fem mål, kanske inte mer än fem mål tycker jag. Nej. Någonstans mellan tre och fem mål brukar vara rimligt för de flesta, och då pratar vi olika typer av mål, om vi bara tar det kort. Mm. Vi pratar resultatmål. Det vi pratat om, det är typ att man ska ta budget eller göra si eller så och sånt där. Ja. Men sen har vi också prestationsmål. Kanske mer roligt att prata om ibland. Hur ska man göra olika saker för att man ska nå resultatmålet? Alltså vilka prestationer måste göras? Sen pratar man ibland om processmål. Mm. Process är hur man gör saker, alltså hur flödet är, samarbetet mellan olika avdelningar etc. Funkar inte processerna så är det sällan att man når resultatmålen. Ja, det kan finnas någon frifräsare som skiter i allt och bara kör, men det blir ju inte bra i långa loppet. Nej. Sen kan det finnas effektmål. Jaha, vad blir effekten av det jag gör? Ja, det blir ju någon form av resultat kan ju någon tycka då, men det är lite skillnad ändå. Så att här behöver ni ju definiera de här målen. Och hur ofta ska ni följa upp era mål? Ja, men det ska ni ju göra varje vecka tycker jag. Och då är det inte bara siffror, återigen. Blanda inte heller ihop mål med aktiviteter. Jättevanligt. Många sätter upp mål. Många dåliga säljchefer sätter upp. Du ska göra 10 kundbesök i veckan. Ja. Är det ett bra mål? Nej, det är det inte. För det säger ju ganska lite om vad det är för typ av besök och vad man ska leda till. Och sen får man bonus om man gör sina 10 mål. Yep. Och eller 10 besök. Gör man 8 så får man själv. Jaha, men tänk om två av de här mötena var jävligt bra då. Ja. Och 6 av dem var kassa. Eller så var jag på 10 kassa. Så är ni med? Det går inte att säga så som jag säger heller. Men det blir ju liksom komplext när man börjar sätta upp fel typ av mål. Så att ni måste ju tänka efter vilka mål ska ni ha. Mm. Noga mål. Vi har satt våra mål på plats, vi leker det. Vad behöver man göra som säljare? Ge mig, bara räkna upp grejerna. Vadå, du tänker aktiviteten man behöver göra i veckorna, vad man behöver göra. Nej, men man behöver göra... Hur ska du lyckas med dina mål? Nej, men man behöver prospektera, man behöver ha möten. Alltså prospektera. Man behöver... Du behöver ha möten. Man behöver möten, kundbesök. Man behöver, vet du vad det är, inbördesordning, offerter behöver man skicka. Skriva, eller skicka. Skicka offerter. Man behöver... Skriva offerter. Ja, skriva offerter. Man behöver jobba i sitt CRM, alltså admin. Uppdatera CRM skriver jag. Uppdatera CRM. Man behöver research inför möten. Förbereda, planera. Stavas det så? Research. Hyfsat. Ja. Prospektera, kundbesök, skicka offerter, skriva offerter, uppdatera CRM, researcha, förbereda sig inför möten. Ja, alltså det finns ju jättemycket mer än det här naturligtvis, men alltså det här är grundläggande. Man kanske behöver boka möten. Ja, det behöver, såklart behöver du boka mötena. Och det här är något som du kommer komma in på, men det hänger ju ihop, saker hänger ihop. Ett möte innebär att du gör mer än bara att springa på mötet, så att du behöver ju följa upp på mötet. Följa upp, det var det bra. Och det här tror jag väldigt många säljare inte gör, det är för att man inte hinner, för man springer mellan möte efter möte och så hinner man inte reflektera, summera och fundera på vad man gjorde på mötet. Man behöver bli lite bättre kanske? Ja, man behöver personlig utveckling, kompetensutveckling. Alltså den här med prestation kanske? Ja. Kompetensutveckling. Hoppas ni ser nu. Komputveckling. Vad har vi mer som behöver göras? Du jobbar ju med sälj ibland. Eller ganska mycket, du driver eget bolag. Har du någonting med sådana här som du skulle flika in? Ja, kanske. Jag skulle nog säga att prospekteringen skulle jag vilja ta ett par ord.
För prospekteringen är ju så mycket idag egentligen. Det kan vara att man sätter upp sina drömkunder, sina nyckelkunder. Ja. Det kan vara att man jobbar med LinkedIn Sales Navigator. Ja. Alltså gör listor där. Det jobbar jag med själv. Få fram listor på. Jag har satt kriterier så kommer det upp listor. Exakt. Så att var och en av de här alltså, kan man egentligen bena upp i olika bitar också egentligen. Ja. Men om man nu säger det här då. Okej, vad hade vi för? Vi såg ju förut att man hinner ju inte prospektera. Man hinner inte uppdatera CRM. Man hinner inte att göra si. Man hinner inte göra så. Man hinner att göra knappt det här. Det finns ju de som du har stött på och som jag har stött på. De säger att de hinner ju inte göra möten. Man hinner inte vara ute och träffa kunder. Nej. Man är på kontoret. Support, kundvård. Där har den som jag vill ha med. Support, kundvård. Även om man jobbar med nykundsförsäljning så hamnar man i support, kundvård. Vilket för mig är fullständigt fascinerande. Men det är lätt att ramla dit. Exakt. Så då har vi en massa saker här. Hur känns det här när ni kollar på det? Någon tänker ju, fan som var bra, fick jag lista på det också. Och någon lutar sig tillbaka i stolen och tänker, jävlar vad jobbigt. Och någon kanske undrar varför man inte gör typ 70% av de här grejerna. För att man inte hinner kanske. Så att om vi byter slider så ska vi se. Då har vi egentligen, jag tänker så här när det kommer till de här sakerna. Alltså man måste bestämma sig, hur fan vill man ha det? Mm. Ja men det är ju lätt att säga om man driver eget företag, tänker någon. Ja men det spelar ju ingen roll, för man är ju sin egen ändå. Man är ju sitt eget bolag i bolaget. Man har ju ansvar för sin egen situation. Mm. Alltså det enda du kan ta ansvar över, tycker jag, det är ju egentligen beteende och vad man gör på dagarna och inte gör på dagarna. Och attityd för den delen också. Mm. Man kan bestämma sig om man är trevlig när man kommer till jobbet, om man säger hej, om man kommer i tid, om man är försenad, om man är tillgänglig hela tiden, om man avbryter andra hela tiden, om man planerar i förväg, om man är strukturerad. Det kan man styra själv. Om jag måste vara tillgänglig för alla mina kunder, säger någon. Okej, det är ju för att du har vant om det. Måste man det? Nej, det måste man inte. Det kommer vi tillbaka till också. Alltså, det här med tillgänglighet och service är en jävla intressant diskussion. Mm. Alltså, ger man en bra service man är tillgänglig 100% av tiden? Nej, hävdar jag. Men vadå, man vill att kunden ska vara nöjd. Man vill inte, man måste finnas där kunden igen. Men då tar vi det här exemplet. Det här tar jag alltid när jag pratar om effektivitet och när jag föreläser om de här sakerna, vilket jag gör alltid skulle jag vilja säga. Jag brukar ta exemplet om det här med mail. Kommer man till kontoret 8 på morgon, vad är det första de flesta gör när de kommer in och säger hej, tar en kaffe och sen öppnar de mail. Exakt. Yeah. Och så är de ju supernöjda för någon har ju hört av sig till den. Mm. Och så börjar man där, men man gör ju ingenting med skiten. Man läser igenom och tänker, ja, det där ska jag ta tag i. Och så nästa. Något kanske man gör med, nu är jag taskig mot det här. Och sen så läser man igenom det gamla som kom igår eller i förrgår, som man kanske har markerat som oläst också. Det är ju jävla klyftigt, eller hur? Flaggat, fantastiskt. Har ni inget att göra så flagga alla mejl, för då kommer ni läsa dem 100 gånger. Och så håller man på sådär, och sen sticker man iväg på ett möte, kommer tillbaks. Vad gör man det första efter mötet? Men kollar man på den nya mejl? Såklart, och så kollar man på den gamla. Jajamän. Man gör fortfarande inget med dem. Flaggar man till. Men nu känner man igen dem och är lite nöjd, för det där vet jag vad jag ska göra med. Ja. Och sen sticker man på lunch. Vad gör man under lunchen? Ja, men då kollar man ju lite i sin smartphone såklart. Och sen kommer man tillbaks efter lunchen, in i mejlen. Framåt eftermiddagen där man har en kontorsdag, vad brukar poppa upp i huvudet då? Eller så kollar mejlen. Ja, eller att man hade en plan med dem. Ja, du menar så. Men med de här, precis. Vad var det du skulle göra? Liksom? Framåt tre kanske. Ja. Då kommer man på, jädrar, jag ska ha gjort det här idag också. Ja. När tänkte man att man ska göra det då? Jag vet inte. För sent. Imorgon? Ja, imorgon. Ja. För imorgon kommer det bli skillnad. Ja. Eller? Nej, det är så mycket idag. Det kommer det inte. Ja. Om ni inte gör skillnad. Ja. Så nummer ett så måste man tänka efter, hur ska och vill du jobba? Och då har jag skrivit något på den här sliden som jag kallar för snittdagen. Och nu ska ni få hänga med här. För att det här är väldigt, väldigt intressant. För det är här som det oftast går åt skogen för de flesta när man ska planera. Så att ritar man då, det här kan ni göra själva sen. Jag hävdar med en dåres envishet att man kan dela in sin arbetsdag i 4 olika block. I princip så spelar det inte roll vilket jobb man har. Så länge man har ett jobb som inte är där man står och producerar någonting i en produktionsline typ. För att då funkar ju inte det här. Okej. Vad gör vi på en arbetsdag, Oliver? Vi har redan sagt att vi håller på med mail. Ja. Det finns ett stort block i botten som jag kallar för rutiner. Där ligger exempelvis mail. Där ligger CRM. Alltså det här uppdatera CRM:et. Och så vidare. Det ligger om ni ska föra resejournaler, ni ska boka er en tid. Ni vet, admin. Man skulle kunna säga admin. Ja.
Raster ligger här också. Det ska ni ta. Man kan inte jobba 8 timmar om dagen. Man måste ta raster. Tänk hur skolan uppbyggd. 45 minuter lektion. Hur många ämnen håller man på med under en lektion? Ett ämne. Man kan ju hoppa mellan massa olika ämnen. Vad gör man på jobbet? Hoppa mellan massa olika saker. Multitasking. Jajamän. Eller hur? Jajamän. Är det bra? Nej, det är ju totalt förbjudet. Det finns en... Vi driver en podd tillsammans också som heter Alpov Lopez. Ja. Där har vi haft en gäst i år som heter Kristina Berg som är läkare. Jätteduktig på hur hjärnan funkar. Det var vad hon pratade om. Hon pratade om i princip allt som vi gör. Utveckla våra hjärna. Stimulera våra hjärna. Göra att våra hjärna blir bättre. Utom en sak. Multitasking. Mm. Multitasking förstör arbetsminnet i hjärnan. Så alla ni som sitter och håller på och multitaskar. Sluta med det här. Ja, och det är på riktigt. Alltså, och det är så här, oavsett om du jobbar som säljare eller inte så är det verkligen så här. Alltså, det är bara att gå till sig själv. Man sitter och skriver en offert till exempel. Och så blir man avbruten. Och så ska man hitta tillbaka till det man satt och skrev. Och så hade man världens bästa grej. Och så glömde man av vad det var. Och sen tar det. Hur långt det tar det? Det finns väl siffror på det här. Sista, alltså... sista studien jag läste var att tjänstemän. Vi säljare räknas också när de är på kontoret. Ja, för annars också givetvis. Var tredje minut blir man avbruten. Tog mellan 15 och 20 och komma tillbaka till samma koncentration. Ja. Men du kommer ju inte tillbaka. Du har blivit avbruten 4 gånger. Ja, det är galet faktiskt. Att, och vet ni vad problemet är? De flesta av gångerna så är det inte någon annan som ställer till det. Utan det är jag själv. Genom att hoppa, inte göra klart. Ni vet själva när ni ska gå hem på eftermiddagen och få stänga 60 fönster i er dator. Ni har varit och dratt i allting. Men vad har ni gjort då? Mm, kanske inte det ni ville. Nej. Så tillbaka till den här. För nu börjar vi prata om vad vi ska göra istället, tänker jag. Om vi nu har rutiner, det här, vad skulle du säga Oliver, mellan tummen och pekfingret, en vanlig snittdag, för att det är snittdag vi pratar om här. Nu vet jag att det finns inga snittdagar, men vi pratar ändå snittdagar. Hur mycket tid man lägger på det här? Hur mycket tid ska du lägga för att ha tömt din mailbox varje dag, ta beslut gällande allt nytt som har kommit in. Du ska uppdatera ett CRM, du ska gjort dina admin-saker, du har gjort, jag kallar... vissa uppgifter för max 15 minuter, alltså grejer som tar max en kvart att göra, det kan vara ett telefonsamtal eller skicka ett mejl eller vad det är. I procentuell del eller antal timmar av 8 timmar typ? Ja, hur mycket tid tycker du att du borde lägga? På det här, eller borde jag behöva, jag ska säga behöver. 1 till 2 timmar. Behöver. 2 timmar. 2 timmar. Mm. Bra. Det är rimligt. Vad händer mer på en dag då? Möten. Ja, det får vi väl hoppas. Möten, och speciellt om jag säljer har ett möte. Förhoppningsvis möten med kunder och inte jättemycket internmöten, men möten. Och då har jag ett block här som jag kallar för just möten. Slash utbildningar, slash konferenser, slash workshops. Kalla det vad ni vill. Regeln för att tiden ska förräknas där är att det är bokat. Bokat, bokat, bokat i förväg. Alltså inget spontana när ni stöter på någon vid kaffemaskinen eller... Canvas då? Canvas-möten? Ja, men... Knacka på glasmästaren och säga tjena, tjena, vill du ja, men det är många som jobbar så, det skriver ja, inte. Ja, det säger det. Ja, men då har man ju ett stort block där, men man vet inte riktigt vad som kommer hända där. Jag känner Canvas för bara 2 månader sedan, på riktigt. Så det är... Ja, nej. Men här, det som vi räknar här, du är möten. Ja. Jobbar ni med Canvas-försäljning? Ja, då är det ju Canvas, det ska stå där. Möten, planera eller boka. Men vad skulle du säga då? Nu vet jag också att ni som sitter och lyssnar, ni tänker så här. Ja, men en dag ser kanske inte ut så där. Man kanske får ta det här gånger 5. Är ni med? För att då får man ta snittdagen och så göra det till en snittvecka istället. Det kommer vi avrunda med att prata om alldeles strax. För jag tror att man behöver att pulsera sin arbetstid. Det kan ju vara så om man är hyfsat strukturerad så kanske man har mötesdagar. Exakt. Men ändå så precis. Men då får man ta det, på en vecka. Då får man ta det här gånger 5. Mm. Men vad skulle du säga? Om du jobbar med försäljning i er bransch här på Strax. Hur mycket tid... Om jag jobbar som säljare så ska jag ju halva min dag i snitt. Alltså jag brukar säga någon så här, mellan 4 timmar. Sen mellan, jag börjar med B2B, hyfsat medelstor affär. Typ mellan 5 till 10 möten i veckan ska jag säga. Mm. Bara man ligger på. Så typ 2 om dagen. Yes. Och då räknar jag 4 timmar. Då är det ju ja, kanske mer, men vi säger 4. 4 till 5 då? Ja, 4 till 5. Mm. Ja. Bra. Tomplock här. Ja. Bli varje dag som du har tänkt dig. Är det branden nu eller? Händer det saker? Det händer en massa saker som är oplanerat. Vad är det som händer då? Kollegan behöver din hjälp. Kunden ringer för att skiten funkar inte för att använda deras ord. Avtalet stämmer inte, behöver justeras. Säljchefen kommer att bli uppdaterad i CRM som inte gjorde i förrgår. Eller i Excel-listan för att han kan inte med CRM. Eller i Excel-listan.
du blir inkallad på ett möte som inte var planerat utan någon tydlig agenda där du måste dyka upp. Och du liksom hoppar mellan arbetsuppgifter själv, du gör inte klart saker, du skjuter upp saker som är svåra jobbiga. Sånt händer ju under veckan. Ibland. Ganska mycket. Ja. Problemet med det här blocket, jag kallar det här för oförutsett. Här finns det ett stort plus och det finns ett stort minus. För det kan ju vara så, mina vänner, att ni får ett svar på mejlen här som innebär att ni får ett ja på affären eller ni får ett go på att gå vidare med nästa steg eller någonting eller att det ska levereras något som de har väntat på. Det är ju bra, jättebra, men du hade ju ingen aning om att du skulle göra det idag. Nej. Men det kan ju likadant hända en massa skit också. Alltså det är ju det här som är det svåra. Mm. Och allt som man ställer till dig själv, alltså multitasking och de här sakerna, det hamnar också här. För att du hade ju inte planerat att gå till jobbet och inte leverera. Någon kanske har planerat det, men de flesta har ju inte gjort det. Nej. Så att det här med oförutsett är lite lurigt, men det måste finnas med i kalendern. Alltså tid för att ta hand om det oförutsedda. Vad skulle du säga mellan tummen och pekfingret? Hur mycket tid behöver du som säljare? Du får som sagt vara klä rollen här som säljare. Vi är över en arbetsdag nu skulle jag säga. Jag skulle säga att oförutsett det är i alla fall 2-3 timmar. Två eller tre? Tre skulle jag säga. För de flesta tjänstemän, om man drar ett stort streck här, så brukar de här två blocken hamna på 50-60% av arbetsdagen. Ja. Och då är frågan, ni som lyssnar, hur många av er, handen på hjärtat, tar hänsyn till de här två blocken när ni planerar er tid? Finns det här med i kalendern? Eller finns bara det där med i kalendern? Jag tror svaret är det sistnämnda för de flesta. Mm. Alltså att man har med fysiska aktiviteter i kalendern, men man missar det här. Om vi räknar då, matte, jag är inget mattegeni, men om vi räknar 2, 5, 9 eller 10. Okay. Ja, 10 timmar över, det är mer än en arbetsdag. Ja, vi ligger på -1 till 2 här. Eller hur? Ja. Inte minus en här, minus en till 2. Jaha, vad är problemet då? Vi går tillbaka till den här. Vad har vi inte med? Vi har inte med prospektera. Vi har inte med skicka offerter. Ja, det skulle vi kunna ha. Ja. Vi har inte med skriva offerter. Uppdatera serien har vi med. Research har vi inte med. Förbereda möten har vi inte med. Boka möten har vi inte med. Följa upp på möten. Ja, har vi ju tur så kan vi göra det här. Ja, kanske. Kompetensutveckling? Absolut inte. Support har vi med. Ja, men support och kundvård är ju där det brinner. Exakt. Kundvård? Ja, kanske. Men kundvården ska ju helst vara proaktiv också. Ja. Inte bara reaktiv, för då blir det ju jävligt jobbigt. Ja. Så vad är problemet här då? Ja, men problemet är att vi tillåter oss ju inte att bli så bra som vi på något sätt skulle kunna vara. För vi har ju inte ens tid för de här sakerna. För vad är det jag kallar det där uppe? Jo, här kallar jag det för eget planerat arbete. Och vad är det då? Jo, det är när du har möte med dig själv. Du är den enda som är på mötet. Och här, det är här vi måste börja hugga. För nu måste vi börja tänka annorlunda. Jag hoppas ni ser det här. Om man nu tänker efter hur det egentligen borde se ut, så skulle man kunna börja och tänka. Alltså att man har 8.00 här till 17.00 kanske. Och så har man måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Hur borde man göra nu då? Jo, man borde ju ta de här sakerna och så borde man ju skapa sin drömvecka. Det låter ju som en utopi, men det är ingen utopi. Utan det handlar om att ta de här sakerna. Säg att man nu har möten, 4 stycken, på de här dagarna. Det ser exakt lika ut, kanske. Mm. Här har vi redan blockat för möten. Och så ser det lika ut där. Och så ser det lika ut där. Jaha, men då har jag måndag och fredag kvar. Eller hur? Måndag och fredag. Hur ska jag tänka här då? Ja, men det är ju här som jag måste göra de här sakerna som ligger här. Men du tänker att i det här fallet som förslår, tisdag, torsdag är mötesdagar. Eller tisdag, onsdag. Eller tisdag, onsdag. Men två dagar i veckan är mötesdagar där du fokuserar på möten. Men då säger du tisdag, onsdag bara. Mm. Ja, men ja. Mm. Eller hur? Det är rekommendationen. Och det är det här som, det som du ritar upp här nu då, det är ju det här som, alltså det här är ju precis som Micke sa,
att tidsblocka, att blocka sin tid. Och du var inne på en väldigt, väldigt viktig grej här, eget planerat arbete. Du sa att det handlar om att boka tid med sig själv. Och inom försäljning så finns det en av de här sakerna som man oftast undviker att boka med sig själv när man jobbar med försäljning, speciellt nykundsförsäljning. Vilken aktivitet tror du att man undviker att boka med sig själv? Man bokar ju inte innan man ska boka möten. Nej, så den i kombination med att sitta och boka, det gör man inte därför att det är lätt att det glöms av om det inte finns i kalendern. Och det är en ganska tuff uppgift om man jobbar med försäljning att boka och bryta ny mark. Så det där hinner man med. Men det gör man inte om det inte finns kalender. Så hur ska man göra då? Jo, men då ska man ju tänka efter. Vad behöver jag göra på måndag, torsdag och fredag för att de här dagarna, vecka efter vecka efter vecka, ska bli så bra som möjligt? Ja, men då kanske jag måste ta här. Måndag morgon, där jobbar jag varje vecka med att prospektera kanske. Måndag morgon, inte så lätt att få tag i folk, och sitter i morgonmöten etc. Perfekt. Jaha, och så vet jag att jag är ute på möten här tisdag och onsdag. Vad kommer hända då? Ja, jag behöver ju dokumentera mitt CRM, jag behöver skicka offerter, jag behöver ta fram förslag. Ja, då kanske man har ett block här som heter CRM, och man har ett som heter offert. Mm. Eller hur? Mm. Och sen kanske jag behöver boka möten som vi sa förut också. Ja, men då får ni tänka efter, när fastnar det bäst i eran här? Det vet ju inte jag, det vet ju ni. Men vi hittar på här att måndag, eftermiddag, fredag, förmiddag så har vi boka möten. Eller hur? Mm. Fredag eftermiddag, ganska soft tid, eller hur? Det är inte så många som vill få prata med er och sånt där. Då är det perfekt för att göra någonting som jag kommer tillbaka till som kallas för veckoavstämning. Men det är också perfekt för att göra research. Sitta man är lite trött i huvudet, men gå igen och kolla, titta, finns det intressanta kunder, företag, LinkedIn, vad det kan vara för någonting. Mm. Jaha, då börjar vi titta här, vad är det vi saknar då? Ja, vi börjar sakna förberedda möten. När ska man göra det här då? Ja, helst så tidigt som möjligt i förhållande till att mötet ska vara. Ja, men det är väl lämpligt på måndagarna kanske. Eller hur? Mm. Förbereda möten. Då har vi fått med det också. Sen kommer ni behöva ha tid emellan. Det finns ju tid här, lite tid här. Och vad gör man på den här tiden emellan? Jo, då tar man ju hand om det där som händer. Är man ute på kundbesök, då är det enda man fokuserar på emellan är ju de här två. Eller hur? Men om du brinner på riktigt så måste man ju släppa allt annat. Ja, fast då kan du inte planera när du ska göra det oförutsedda. Nej, men tänk så här då. Kan man planera det oförutsedda? Nej. Jo. Bra. Det är klart man kan. För vi kan ta mig som exempel. Det är inget bra exempel, men vi tar mig som exempel ändå. Ja. Jag är ute och kör utbildningar, workshops, föreläsningar i snitt 3 dagar i veckan. Försöker tisdag, onsdag, torsdag. Mm. Så att det här skulle kunna vara jag, tisdag, onsdag, torsdag, helt blockade. När jag är ute och kör en heldags workshop, heldags föreläsning, då är min telefon avstängd 8 timmar. Jag kanske kollar på lunchen, men jag gör sällan något med det på lunchen, för då har ju folk lunch. Mailen, jag kollar den på lunchen. Är det något akut så svarar jag, annars gör jag inte det. Utan jag svarar efter eller dagen efter. Så att, och vad händer då? Jo, folk kommer börja lämna meddelanden. Och då måste jag vara duktig på att ringa upp. Är det någon som har ringt mig på förmiddagen när jag kollar av i lunchen och säger att fan, det är panik. Panik. Du måste kontakta mig. Då gör jag det såklart. Annars kontaktar jag dem direkt som jag har möjlighet, förmodligen dagen efter eller emellan någonting och sånt där. Så att det här med tillgänglig 100% av tiden, det är att köpa sig bekymmer också. Exakt. Och sen nu har jag sagt till mig så här, den personen som söker dig vet ju inte om du sitter. Om du är säljare och är ivägskickad på en säljutbildning som din säljchef har skickat dig på. Där du sitter 2 hela dagar. Ja, men då vet man själv. Då ringer man ju i pausen. Man ringer på lunchen. Men det är ju ingen som förhindrar dig att låtsas att du är på säljutbildning varje måndag och fredag. Eller varje tisdag, onsdag, torsdag. Och genom att stänga av telefonen. Men det är ju vi, eller hur? Det är vi själva som sätter den här begränsningen för hur tillgängliga det ska vara. För personer på andra änden vet ju inte vad du gör just nu. Jag brukar dra det ännu längre till sin spets. Tänk efter, när du åker till tandläkaren. Du är hos tandläkaren imorgon mellan 8 och 10. Ja. Ingen av er ligger med telefonen framför där tandläkaren håller på att svara på mejl och ska ringa och fiffla. Förhoppningsvis inte. Nej. Och gör ni det så kan ni ju berätta inte för någon, för då kommer någon att hämta er snart. Utan ni åker tillbaks så vackert till kontoret. 10:30 kanske ni kollar på mejlen första gången. Kommer ni tycka att det är konstigt? Nej, fullt rimligt. Ni har varit hos tandläkaren. Men om ni sitter på kontoret från 8 till 10 en måndag morgon och inte kollar mejlen. Det kommer ju göra ont i hela kroppen. Alltså, kommer ju sitta och skaka. Tänk om det hänt något.
Har det hänt något så kommer någon att ringa er, jag lovar. Folk kommer att leta. Jag kan bara svara på offerten, ska jag säga att man ska köpa. Och kan ni och inte göra med den då? Fast svarar du inte 10 då? Då kanske, ja. Och är det någon som säger att du svarar inte om 3 minuter, då ska ni byta kunder. Så vad vill jag få sagt? Jo, tänk om vi har gjort upp en sån här arbetssituation. När behöver jag då vara otillgänglig? Jo, jag behöver ju vara vid de här blocken. Så jag ser till att ha lite block tid emellan. Här fanns det massvis med tid. Här är jag inte disponibel. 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 Och vad menar jag med inte disponibel? Jo, ni stänger av telefonen, släcker ner mejlen så att ni inte har det framme. Jobbar ni med dubbla skärmar? Perfekt om ni vill avbryta hela tiden. Har ni mejlen uppe till vänster, jobbar till höger? Ja. Varför har man dubbla skärmar? Om man inte är till designer eller överhuvudtaget skulle jag inte ha. Jag vet inte, jag vet inte. Nej. Jag har ingen aning. Ser du flashen ut? Vet du varför? Nej. För att man ska missa något. Nej, det är det. Så gå tillbaka till den här. Kolla här. Vi sa ju att vi hade problem. Ni hann ju inte med en del saker, tror vi. Vi har räknat upp alla sakerna som borde vara med. Jag pratar drömveckan. Jaha, men vad är drömveckan då? Ja, den är upp till er att skapa, för den är baserad på er verklighet. Det här är ett exempel där jag har tagit alla de här sakerna. Fått in här, rutiner har vi inte skrivit in, men det blir ju de här blocken emellan också ihop med det oförutsedda. Stäng av telefonen, stäng in mejlen när det kräver fokus. Jag skulle säga ett av de största problemen idag för de flesta tjänstemän, det är inte att man inte har tid, utan det är att man inte är fokuserad när man ska göra sina saker. Mm. Och vems fel är det då? Ja, det är förmodligen rätt ofta mitt fel. Ja. Det går inte att säga att det är någon annans fel, utan det är mitt fel. Skapa förutsättningar för det här. Så att, hur vill du jobba? Tillgänglig 100% av tiden? Svaret är nej. Snitt om det här. Gör den här räkningen själv. Gör den här ekvationen själv. Jag har ett gäng som jag jobbade med för inte alls länge sedan. En säljare. Vi gjorde det här. Snitt om du öppnar lite. Snitt om. Så gjorde vi snittveckan. Fast vi gjorde den med 4-veckorscykler. Mm. För att han hade resveckor. Han hade... ja, leveransveckor, så att det var det perfekt att göra på månadscykel. Sist jag var där och följde upp i Sundsvall, funkar jättebra. Han hade reviderat, kastat om lite, vilket är helt okej, för det är det man ska göra, utvärdera och utveckla. Men just själva tänket funkade jättebra. Blir inte det här tråkigt att tänka någon? Vart är flexibiliteten? Vart är kreativiteten? Jag jobbar ju på inspiration, jag jobbar med försäljning, jag är en artist. Mm. Eller hur? Konstnär. Exakt. Eller hur? Ja. Känsla. Så är det känsla. Tråkigt, tänker någon. Eller hur? Ja, ska man kanske säga. Jag har en personlighet som ligger långt ifrån att tänka så här. Om man nu tittar efter på det här med personligheter och sånt där. Mm. Men, varför tycker jag att det här är intressant? Varför jobbar jag så här själv? Jo, för att om jag jobbar så här så frigör jag så jävla mycket tid till att få göra roliga saker. Och ska ni ta med någonting från det här, ni ser med försäljning, så vet jag att ni är precis som jag är och precis som Micke är. Gärna bekväm, inte lat men smart brukar jag säga. Det handlar om att göra så mycket som möjligt på så kort tid som möjligt och ändå vara nöjd med sitt utfall. Det här är ju en möjlighet att jobba så smart och optimerat som möjligt så att du inte behöver jobba mer än nödvändigt. Tänk om man kan göra, jag pratar ofta med det här, tänk om du kan göra lika många affärer du gör idag på 70% av tiden och göra vad du vill om andra 30%. Gå hem några timmar tidigare, gör några roligare grejer. Alltså det här är inte för att man ska göra mer. Eller är du en person som är en överpresterande supersäljare som bara dras av resultat. Men du gör 140% av din budget, sen är du 170%. För på den tiden du tidigare gjorde det, helt plötsligt kan du göra det på den här tiden. Och då kan du använda resterande till vad det är. Och effektivitet. Jag sa att vi måste reda ut vad det är. Effektivitet är inte att springa snabbare, ta bort personal, skala ner, stressa, jobba övertid. Det är snarare tvärtom. Jag har en hashtag som jag använder hela tiden på mina inlägg som är sluta stressa. Mm. För att det har ingenting med saken att göra. Stress är livsfarligt. Över 200 personer om året dör i stressrelaterade sjukdomar. Mm. Ja, hur kan du säga så som pratar om effektivitet? Jo, för att det är inte samma sak. Mm. Effektivitet handlar om att vara smart, som du säger. Göra rätt saker. Och tillbaka till flexibiliteten. Har man det här och har ett sätt man planerar på det här sättet, då är ni ju flexibla. Många säger till mig så här, men Micke, jag kan ju inte planera för jag vet ju inte vad som händer och vill vara flexibel. Nej, du vill vara velig brukar jag med mitt svar. Det är precis det man är. Man kan bara vända, man är som en vindflöjel, blåser det däråt så är man däråt och springer, blåser det däråt så springer man dit. Helst fort som fan också, för att bli stressad. Har ni det här tankesättet,
Hitta era nivå på det, för det måste ni göra. Det säger jag till alla jag föreläser för. Ni måste ta det här som jag snackar om och göra om till ert. Hur ser det ut för er? Vad är viktigt för er? Men grundtanken kommer vara lika för alla. Sen har ni flexibiliteten. Ja, men vad fan, det händer någonting här. Något superakut här på måndag morgon. Det händer något akut verkligen som är både viktigt och bråttom. Jaha, men då vet jag ju vad jag inte hinner att göra. Då får jag ju flytta det någonstans. Eller hur? Nej, men det är väl det som att tänka att en kund ringer och bokar om ditt kundbesök. Då vill du hitta en ny tid för det mötet. Och du gör ju oftast det. Yes. Men det vi har svårare att göra det är att boka om tiden med oss själva. För den är inte lika viktig. Eller hur? Men det här är ju typ nästan det viktigaste. Det här leder ju till allting annat. Jag håller helt med. Gör ni det här? Vad kommer minska? Jo, så där kommer de minska som tusan, för det kommer bli mindre oförutsett. Gör ni det där på ett proffsigt sätt så kommer era möten att bli bättre. För här ligger ju också, jag har ju skrivit den här bilden, ett möte, tre bokningar. Vad menas med det här då? Jo, får ni in ett möte, då ska ni in i kalendern med förberedelsetid. Tänk om vi har det redan då, så kan vi skriva in i den bokningen förbered mötet X. Sen har vi första mötet är förberedelse, sen har vi själva mötet. Sen behöver vi ju följa upp mötet. Efterarbete, skriva en offert eller dokumentera CRM. Tänk om vi har det redan då, så bara skriver vi in, följ upp mötet X. Och sen kan ni flytta runt, bäst fan ni vill tänker jag säga. Gör det. Det händer ju ofta för mig, jag har tisdag, onsdag, torsdag sa jag med utbildningsdagar. Ja, men vi vill ha en föreläsning fredag eftermiddag. Säger jag nej då? Ja, det går inte vet du, för jag har ju bokat upp tisdag, onsdag, torsdag i min kalender. Fredagar, då sitter jag och gör det här. Nej, det säger jag inte. Jag säger ju, ja men givetvis går det bra, om det går bra, att jag kan. Vad gör jag då? Ja, men då tar jag fredagens aktiviteter och gör på onsdag eller tisdag eller någonting istället. Så att planering är ju som ett levande pussel. Det gäller ju bara att flytta runt sakerna. Först identifiera vilka saker som behövs. Få in dem i någon form av drömvecka. Och sen hantera verkligheten som dyker upp. Jag vet inte om du kommer till det, men hela den här planeringen för kommande vecka. Det kallar du ju för någonting som jag sätter sig och gör då på... Vi ska prata om det här. Ja, bra, perfekt. Tre saker handlar planering om det sista. Det handlar om pulsering. Det är egentligen det här. Pulsera arbetstiden. Vad gör jag vid olika tillfällen? Vad gör jag vid olika dagar? Det handlar om balansering. Det här. Det går ju liksom inte att skita i snittdagen. Utan man måste ha koll på den här. Och det går inte att säga att den här tar en timme bara. Tar det två timmar så tar det två timmar. Då måste vi förhålla oss till det. Sen kanske vi behöver ha bättre processer, jobba smartare med mejlen, vara duktigare på vårt CRM. Då kanske vi tuggar ner den tiden lite. Men då måste vi ju titta på vad ska vi göra för att bli bättre då. Och sen handlar det om att göra saker visuella, alltså visualisering. De flesta kalenderna idag, de innehåller bara fysiska aktiviteter. Inte när man sitter hemma på kammaren. Och då är det som en president i USA säger i helt andra sammanhang, fake news. För det är precis det som den här kalendern är, fake news. Så att... Vill ni höja värdet på eget arbete om man ser till att få in eget arbete då? Så enkelt är det. Ni har ansvaret och ni har möjligheten skulle jag säga. Eget planerat arbete, personlig utveckling är en av de egenskaperna förutom att vara strukturerad. Som särskilt är duktiga säljare ifrån de som inte är riktigt lika framgångsrika. Bra att du sa det, för att det där får... Jag jobbar ju mycket med säljare också med produktivitet. Och jag ska säga att de som är bäst. De presterar bäst, de får bäst när de får alla de här undersökningarna, vad kunderna tycker om dem, om de kan lita på dem med tillit och allting. Det är de som är superstrukturerade. Och sen är de jävligt vassa i mötet med människan. Men de kommer kunna vara vassa i mötet med människan för att de är lugna, för de har koll på det här. Men det där tror man inte. Mm. Jag skulle gå ut och fråga så här, gemene man på stan, vad är en säljare? Bara, det är ju kanske inte den mest strukturerade personen. Nej, och de flesta är inte det. Men de flesta är inte heller duktiga säljare. Nej, och sen måste man ju fundera på, kartlägger man att man inte har koll på de här prylarna, att man märker att man har inte kontroll på det här. Då spelar det ingen roll vad man har för personlighet eller hur man är. Då måste man ju tänka efter, vad behöver jag göra för att lyckas? Som jag sa förut, jag har en personlighet som ligger långt ifrån och egentligen tänker så här. Ändå brinner jag för det här, lär ut om det här, föreläser om det här. Ofta, mycket, överallt. Liksom. Och varför? Jo, för får man snurr på det här så kan man göra, fast man kan man kanske utöka med en dag till här. Men möten hinner ändå med. Och vad vill ni göra då? Ni vill förmodligen göra mer möten, träffa mer företag. Säljare som kollar upp dig och läser vad du gör, med så här personlig effektivitet, produktivitet, så kräks man lite och så tycker man väl är för tråkig jävla konsult. Ursäkta svenska.
när man får det presenterat så här, när man förstår att enda anledningen till detta, och när du själv säger, ja, men när du själv säger att jag är inte sån här egentligen, jag får jobba med mig själv också. Absolut. Om enda anledningen är att man ska frigöra tid så att man kan slippa göra massa saker man inte vill göra för mycket av, då är det ju säljare den gruppen skulle jag säga som går igång mest av alla. Mm. För säljare älskar att optimera och skära liksom korta sträckor och skära runt hörn eller vad man säger liksom. Men det, när man ser det så här, jag i alla fall, så att jag har svarat och kört podden med det här länge, så att det är ju hjärntvättat här nu, men även om jag skulle se det första gången så skulle jag känna sig att nu fattar jag varför. Så genom att göra det här som man inte gör egentligen, så får du göra mer av det du tycker är roligt, för att du lägger upp en tydlig plan för. Så det tycker jag, det ska ni verkligen ta till er, att det här är ju, vi spelade faktiskt in en podd idag innan vi kom hit, om ledarskap. En herre som jobbar på en helt annan bransch än vad vi gör, men det är mycket struktur och sådär. Och han sa ju det som du också ofta säger, så att ju mer man investerar i början, desto mindre behöver man lägga på det som blir fel sen. Det här är som du sa det här, färre brandsläckningar, för du har en tydlig kontroll på vad du gör och en plan för dig. Så att livet blir mer kontrollerat, du mår bättre, du stressar mindre, du gör fler affärer. Så är det. Och problemet är, det var ju Hans Granlund vi träffade på förmiddagen här, som kommer ut i podden efter nyår här, som är chef för Försvarshögskolan, utbildningar på Försvarshögskolan. Ja. En otroligt meriterad herre som har varit i insatsen i Sudan och alla de här grejerna, överste. Otroligt klok, pratade jättebra om det här, och det som han sa, alltså i vissa fall så, och det är ju kul att han sa det, men jag tjatar ju också om det här, precis som du säger, ju mer tid man lägger på det här, desto mindre tid får man i slutändan kolla på att jaga och stressa, och problemet är, ni kommer inte hinna springa i kapp ofta, alltså, ni kan springa hur mycket som helst, men ni kommer inte i kapp i slutändan. Om ni inte investerar tid i det. Sen ska inte något överdrivas åt andra hållet. Alltså det får ju inte, man får liksom inte administrera sönder. Det finns ju de som hamnar i det också. Det finns ju, det har ju visst upp på det du har. Säljare som, de lever fan med hela sitt liv i CRM-et. Och det händer ju snyggt uppdaterat, fixat, donat, kollat. Det är ju för att man inte gör det här. Eller hur? Man vill inte boka möten. Nej, och så fastnar man i det. Men då når man ju aldrig dit. Nej, och grejen är också, vill man inte boka de här mötena, så sitter man där i Q4 och så känner man, nu måste jag stänga lite affärer. Problemet är att beroende på vilken typ av källor du jobbar med, så sitter du i Q4 och i slutet på Q4, som nu, typ november, december, och känner att du inte kommer göra din budget. Nu planerar du för Q2. Om du gör affärer som har en säljcykel på 6, 12, 18 månader. Nu planerar du för Q1 är bränt om inte du har lagt en plan. För att vara helt ärlig, det är Q2 vi snackar nu. Och väntar du till januari när de flesta är lediga och kommer tillbaka efter julledigheten. Då snackar vi juni innan affärerna ramlar in. Så att liksom, du får, precis som du sa, du får inte tillbaka den här tiden. Nej. Om du inte lägger den nu. Nej, exakt så är det. Bra, så då har vi egentligen gått igenom hur vill du jobba och varför vill du jobba så. Ta reda på det. Tillgänglig 100% tiden? Nej, hävdar jag. Snittdagen har vi pratat om. Vi har pratat ett möte, tre bokningar. Tillgänglig 100% av tiden? Nej. Den står två gånger till och med. Är det så jävla viktigt? Det var roligt. Såg jag nu. Multitasking är no, no. För det är precis vad det är. Så hoppa, go, go. Go, go, ja. Hoppa tillbaka till, eller hoppa till nästa slide, så ska vi prata om det du var inne på lite grann. Ja. Här har ni. Ska ni få med upp en grej av allt jag har stått och tjatat på er om och det Oliver har pratat om. Ska ni få med upp en sak, det här säger jag också på mina effektivitetsträningar och föreläsningar. Ska ni komma ihåg en endaste sak, om jag fick bestämma, då hade jag velat att ni kommer ihåg veckoavstämning. Ja. Och vad är veckoavstämning då? Jo, det ska ligga i eran kalender, någonstans mellan, bara för att få lite referensramar, även om ni inte gör det, förmiddagsfikat och eftermiddagsfikat. Någonstans däremellan ska ni ha en bokning i eran kalender som heter veckoavstämning. Hur lång ska den vara? Ja, det beror på vad man lägger in i det. Och vad är det man ska lägga in i det? Jo, man ska göra tre saker. Sen blir det en massa grejer under de här. Nummer ett. Ni ska stänga veckan som har varit. Alltså gå igenom. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Har ni fått gjort allting? Stäng i kalendern. Stäng i att göra-listan. Är det någonting som inte har blivit gjort? Ja, men det där. Ja, det kör ihop sig fullständigt. Det där är inte gjort. Jag har inte bokat om det. Ja, men då får man ju boka om det här till nästa vecka. Så det får plats någonstans. Det går inte att skita i det. Så stäng veckan i kalendern, att göra listan. Stäng på kontoret, prata i ert skrivbord. Inte ligga en massa skit på skrivbordet. Skrivbordet är en arbetsyta, inte en förvaringsyta. Bort med alla post-it-lappar, skriv in där de ska vara istället.
Det är bara lathet. In med det i att göra-listan, in med det i CRM-et, skriv in den ni ska ha det. Eller i någon att göra-lista ni använder. Ni har ju förmodligen någon riktig att göra-lista. För man har bara en eller en. Man har en att göra-lista. Eller sanning med modifikation. Man kan ha en i typ, jobbar man med Outlook, kanske man har tasks eller uppgifter. Ja. Så kanske man har en lista i CRM-et. Ja, exakt. Så att det är en kalender. Så stäng veckan. Se till att ni har förmodligen förhoppningsvis tom inbox och alla de här grejerna också. CRM:et är uppdaterat, det är i fas. Alltså, vad behöver ni göra för att stänga veckan? Och sen nummer två har ni ju redan listat ut. Om jag nu ska stänga måste jag också titta framåt. Hur ser det ut nästa vecka? Hur ser min kalender ut? Har jag bokat in allting som behövs? Har jag någon deadline här? Ja, men det är en jävla stor deadline. Där ska offerten lämnas in. Ja, då kanske jag måste utöka tiden, ändra. Och här måste ni ju tänka efter på vilken tidshorisont ska ni jobba. Är det en vecka, två veckor, tre veckor, fyra veckor? Själv kollar jag oftast 3-4 veckor framåt. För det är det jag behöver. Min mätare har ganska långa cykler med allt jag håller på med. Och det ska vara resor hit och dit och kolla så att man har koll på grejerna. Liksom. Så att, titta bakåt, titta framåt. Varför då? Jo, för att det här kommer ge ett otroligt lugn. Hela veckan kan det vara kaos, skit, stressad. Eller så har det varit helt perfekt. Strunt samma. När ni gör er veckoavstämning så kommer ni komma i fas. Ni kommer komma i kontroll. Har man kontroll, har man mindre stress. Då går man hem på fredag så kan man ta sitt glas vin och se på spåret. Och så kan man sitta och vara lugn. Istället för att vara stressad och upp med datorn och kolla hur gick det med det där och vad hände. Ja, det är jättebra eller dåligt. Jag vet, jag kanske inte ska, med tanke på att vi poddar upp och så här. Vi alla människor. Jag har ett jättebra exempel. I fredags, i söndags. Och även går den på den här veckan så har jag gått och malt lite problem och utmaningar och var helt vansinnig på fredag kväll av olika saker som hade hänt. Hade liksom samtal på söndag med kollegor på jobbet kring den här utmaningen, vad det nu, inte gå in på vad det var. Och liksom, vi förstörde hela min helg. Gjorde jag en veckoavstämning på fredag när jag var som mest irriterad och bara summerade ihop allting, precis som du sa till mig när du kom igår, så är det så här. Då ska du göra så här, nu ska du bara göra en lista på alla grejer så att du får ner allting, fundera lite, gör en tydlig plan och sen kan du ta beslut. Nej, jag agerar ju i total affekt. Brandsläckning och affekt och gjorde ju saker, inga konstigheter, men jag gjorde inte det jag borde gjort. Och står fortfarande, och nu står jag här och det är alltså när man hör sådana här, när man hör mycket snack om det här så tänker man, nu ska jag inte sätta mig och göra den här listan, för det är precis det här jag inte gjort. Och min veckostämning. Så mycket som jag vet att jag ska göra den så gör jag den kanske typ det är alldeles för sällan. Men jag vet också av erfarenhet att när jag gör den så är det är verkligen precis som Micke säger. Du får kontroll. Ja. När du får kontroll då vet du vad du har för alternativ. Och det är samma sak som att har du inget städat och snyggt skrivbord så vet du inte. Alltså då kan du inte börja jobba på riktigt om allting bara är så här. Så att i strukturen ligger ju möjligheter till kreativitet. Absolut. Ja, så att, absolut. Men det är många som inte tänker på det. Ja. Det är så här, men jag är inte strukturerad. Men om du har en säljprocess som är på 4 olika steg. Då kan du göra vad du vill däremellan. Så länge du hittar tillbaka till de 4 stegen. Det är liksom. Ja, men det är ju det här. Det är ju undanflykt. Det här man pratar om. Ett stökigt skrivbord. Ett kreativt sinne. Ett rensat skrivbord. Ett tomt i huvudet. Alltså, det är ju hittepå trams. Ja, men det är ju det. Det är någon som inte har kunnat städa som har sagt det. Men så blir det sant. Ja. Trams. Veckoavstämning. Stäng veckan. Titta framåt. För mig tar det ungefär 40 minuter. Jag sa att det var 3 saker man gjorde. Den tredje saken. Jävligt viktig också. Jag tycker att ni ska ha. För det här gör ni ju som en bokning. Återkommande bokning i en kalender. Så skriver ni en snygg lista i den här bokningen. Vad det är för vilka olika steg ni ska göra. Så att ni gör samma varje vecka. Det blir som en liten checklista. Snyggt och enkelt. Där också, som steg 3. Där ska ni lägga med en länk. Till era mål. För de har ni ju uppskrivna någonstans. Det blir nästa vecka. Men då har ni en länk in till de här målen. För då går ni in och följer upp. Tittar, har jag gjort saker som har tagit mig närmare. För ska vi vara riktigt, riktigt, riktigt hårda som avslutning på den här podden. Vad ska finnas med i er kalender? Om jag åker hem till er alla som lyssnar nu. Och så öppnar vi upp er kalender och er att göra-lista. Då ska jag kunna fråga och peka på allt som är med. Okej. Du gör den där aktiviteten eller du har det där mötet. Vilket eller vilka av dina mål kommer det ta dig närmare genom att du gör det där? Kan du inte svara på det? Ja, vet inte riktigt. Nej, men då är det ju fel saker. Ja. Så att mål och titta på det här med mål och följa upp. Och det är också en jädra skön känsla för att vi är ofta så bra vi människor att vi ska sträva efter
nästa grej, nästa steg. Vi ska göra framåt, längre fram, bättre, producera mer, vinna mer, sälja mer. Vi ska framåt hela tiden. Men vi måste stanna upp och vara lite nöjda ibland också. Ni gör ju kanonjobb där ute, jag är helt säker. Men ni måste också få chansen att vara lite nöjda. Reflektera lite. Jätte, jätteviktigt. Så veckanställning, det är mitt sista tips egentligen. Bra. Nu fick vi från kontrolltornet här att nu har vi fått in en massa frågor. Ja, bra. Och för att vi ska hinna med dem så... Från producenten, för att vi ska hinna med dem. Har du något mer, några sista ord? Eller har du dragit om redan? Jag tror att jag har dratt dem. För jag tycker att vi har fått in ett gäng... Ja, precis. Du kan väl köra sista sliden här egentligen. Ja, vad härligt. Men det här har vi ju sagt. Se lösningar, älta, inte skyll inte från. Det är ett mantra som jag har också. Många säger, ja, men jag vill ha, och man skyller ifrån sig, vi hade de här ursäkten och allting. Ja, men vad fasen, se till att bli bättre istället. Skaffa dig bättre vanor, bättre rutiner. Det här handlar om att sätta rutiner som sen blir vanor. Vem kan göra att ni blir bättre? Det är som vilken idrottsman som helst. Vi kan inte jämföra med idrottsmän, men då får man ju träna. Är ni dåliga på det här? Träna, ni kommer att bli bättre, jag lovar. Och älta inte, älta är så, jag vet inte vad. Gör inte det bara. Bra! Ställ frågor! Jaha. Nu börjar det riktiga delen på. Nej, men vi har fått in ett gäng frågor här. Spännande. Så vi kör väl den första som jag också tänker så här. Den första frågan jag fått är så här. Har ni någon lathund för produktivitet som jag kan dela vidare? Inte här. Jag vill ställa en fullfråga på den. Antingen en lathund för produktivitet eller typ checklista för veckoavstämning tänker jag. Nu blir det här, ni får ta det. Det blir ju reklam då. Ska vi in på din hemsida? Givetvis är det gratis allting. Men ni får ju in på Mikael med CH. Mikael Alphov, alphov.se, ett ord. Vill ni ha en liten lathund så signar ni upp för mitt nyhetsbrev. Det är bara att gå in, det är gratis. Kommer en gång i månaden, inte massa säljgrejer. Utan här kommer det tips och tricks inom det här med effektivitet och ledarskap. Då får man också möjlighet att ladda hem en liten pdf där med 10 tips för att bli mer effektiv. Och vi lägger... Sista. Jag har också en blogg där jag skriver minst en gång i veckan. Det ligger hundratals tips där. Där har jag skrivit om veckoavstämning och allting. Det är bara att gå in, googla, eller vad man nu gör på inne på en sajt. Sök kanske heter. Ja. Där skriver man veckoavstämning eller veckoplanering eller vad jag nu har döpt det till. Så får man fram där. Så gå in. Det är alltid gratis, allt öppet. Det är bara att in och... Jag tror att du får välja vad vi lägger upp. För vi lägger upp på webbinarutskicket sen. Så ja, dina länkar, men vi lägger också upp... Så att man kan komma åt det från oss. Yes, fixar vi. Så från båda ställena. Inga problem. Bra. Sen är det en annan då. Vilken typ av mål ska man ge säljarna istället för, som ni nämnde, antal möten, antal samtal och så vidare. Vilken typ av mål ska säljarna ha om det inte är aktivitetsmål? Aktiviteter är ju något man ska göra för att nå målen. Nummer ett så tycker jag att det här är ju jätteintressant. Det här med mål för säljare. Jag tycker ju ibland att man ska gå bort ifrån de individuella målen om man nu jobbar i ett team. Och så ska man sätta upp teammål istället. Alltså gruppmål. Ni vill ju ändå ha en grupp som jobbar tillsammans. Ni vill ha en grupp som hjälper varandra. Ni vill ha en miljö där man pushar och stöttar varandra. Sätter ni upp stenhårda individuella mål, betalar individuella bonusar. Det är det sista ni kommer få. Jag skiter väl i dig. Det är mig det handlar om. Jag ska ju sälja. Jag ska få julbonusen. Du kommer att vilja hjälpa mig. Ja, ja. Men jag gillar individuella mål. Jag vet. Jag tror man ska tänka tvärtom där. Alltså, upp med teammål. Sen ska man ha individuella mål också som bidrar till teammålet. Den delen. Ja. Det är bra. Men just det här man sätter upp individuella mål. Jag tror inte riktigt på det. Det är förlegat tankesätt. Men vad ska man ha för mål istället då? Ja, jag tror att man ska sätta mål väldigt mycket inom hur vi ska utveckla vår grupp för att kunna sälja och ta de här budgeterna som vi sätter upp om det är nu det vi gör. Alltså hur ska vi göra arbetssätt? Få folk att ta ansvar? Hur hittar vi nya kunder? Hur driver vi affären framåt? Hur jobbar vi med prospektering? Den typen av mål tror jag är viktiga. Och då blir det fokus på hur vi ska kunna öka prestationen. Bra fråga, riktigt bra fråga. Gäller att klura det lite. Bra. Svårt att ha mötesdagar eftersom jag alltid behöver anpassa dem till när kunderna är tillgängliga. Hur löser man det? Genom att ge dem alternativ när du har bokat in. Jag säger till mina kunder hela tiden, sen får man ju inte ha det här hugget i sten. Är det någon som inte kan någon annan dag än en speciell dag, då får jag ju anpassa mig. Men jag får alltid frågan när jag ska göra utbildningar och föreläsningar. Till och med när jag ska göra utbildningar och föreläsningar så frågar folk, ja men när kan du då? Aha. Och så har jag ju lagt upp det här för hela våren såklart. Då lämnar jag ju över förslag till dem. Ja men jag kan den
10, 11 och 12 januari. Och så kan jag då och då i februari. Ja. Och så skickar jag över med en glad till Thor. Passar något av det här igen? Ja, men 12 februari passar perfekt. Så de får ju välja. Fast jag har ju valt. Ja. Vi har faktiskt fått ett svar från en lyssnare. Det är typ första gången. Jag har ett tips på det här. Staffan har skrivit att lägg en autorespons på mail till exempel. Jag besvarar mail 2 gånger i veckan. Snyggt. Tisdag, torsdag, eftermiddag. Snyggt. Extremt svårt i början. Funkar perfekt nu. Stor förståelse och respekt handlar om. Snyggt. Så det är en väldigt bra tips. Det här går att spinna vidare på det. Jag hade en högchef som jag jobbar jättemycket individuellt med. Han får så otroligt mycket CC-mail. Mm. Så att han har, nummer ett har han samma som Staffan. Mm. Men sen har han nummer 2, har vi skapat en regel också. Så att alla hans CC-mail handlar i en speciell mapp som heter CC-mapp. Mm. Och därifrån går det ett autosvar. Att han läser sina CC-mail en gång i veckan. Mm. Det gör han inte. Nej. Men han har skrivit det. Precis. Och då hamnar de där. Och så får den som har mejlat får ett svar. Och det som Staffan pratar om, det drar av sig jäkla många aspekter. För att man köper sig tid, man svarar tillbaks. Vad händer om ni inte svarar på ett mejl? Ja, men då kommer ju folk mejla igen. Svarar ni inte då så kommer de ringa, de kommer smsa, de kommer jaga dig. För något som kanske inte ens var bråttom. Det är en brand som inte ens brinner. Så att, bra tips Staffan, grymt. Sen är vi en som har konstaterat att det är svårt att bidra med detta. Har börjat tidsblocka, men det spårar alltid djur efter ett tag. Det handlar om vanor. Det handlar om vanor 100%. Det är ingenting annat det handlar om. Det är ingen annans fel, det är ingens fel. Utan det är vanor. Det gäller att vara så jädra metodisk. Jag tror, mitt tips till dig som har skrivit det där. Det är det här blocket. Veckoavstämning. Mm. Alltså var konsekvent. Consistency som man säger så fint på engelska. Det är det det handlar om. In med det som är vana. Ni har vanor idag redan som ni inte ens tänker på. Ni jobbar ju på något sätt idag. Vanor eller ovanor. Det må ha hänt. Men ni har ju vanor. Och nu gäller det att bryta vanor. Och det är det som är svårt. Och vad behövs för att kunna bryta vanor? Uthållighet. Förstå varför, heroin och sen göra det jätteligt konsekvent. Så att tipset är, ge inte upp utan pressa dig själv. Och sen, vi har varit inne på det här, vi har pratat om det, men vilka är de största skillnaderna mellan aktiviteter och mål? Mm. Jag upplever att vår organisation ofta fastnar i målsättning kopplat till aktiviteter som till exempel kundbesök. Mm. Och det var ju det vi pratade om här innan, så vad är skillnaden där mellan? Men aktiviteter är väl det man gör för att nå sina mål. Och målen är någonting du uppnår när du har gjort aktiviteterna, eller kan man säga så? Ja, det är så ska man kunna säga, tycker jag. Ja. Sen är ju, man kan inte vara så generell som jag var förut kanske heller. Jag säger att det är inte bra att mäta antalet kundbesök. För någon organisation kanske är jättebra, vad vet jag. Det vet ju ni bättre än mig. Men varför hamnar vi i den här typen av mål? Jo, för att det är så jäkla enkelt för någon säljchef eller någon direktör att sätta upp. Ja, men vi ska göra 10 kundbesök, vi ska träffa 50 företag som är i den här regionen eller vad det nu kan vara. Alltså det är ju så lätt att mäta. Man behöver liksom inte anstränga sig som chef för att jobba med det här. Utan det är bättre att tänka om. Vad fan behöver vi göra för att nå de här målen? Som säljare så kommer ni ju inte komma undan att det handlar om att dra in pengar. Det handlar om resultat, det handlar om vinst, det handlar om omsättning. Det här är ju det som är grejen egentligen. Men hur ska vi nå dit? Det är ju aktivitet. Det här är aktiviteter. Prospektera, göra kundbesök, skicka offerter. Men jag tycker inte att antalet kundbesök ska vara ett mål. Det är ungefär som träning. Många sätter upp träningsmål. Jag ska träna 150 gånger under 2020. Är det ett mål eller en aktivitet? En aktivitet. Ja, eller så är det ett mål om man tycker det är viktigt med 150. Det är just det här, det är så svårt att säga de här sakerna. Men jag kan ju tycka att det är aktiviteter, för det ska leda till ett mål. Det kanske ska leda till att jag kan cykla ett lopp som jag håller på med snabbt. Ja. Eller springa någonting snabbt. Eller så ska jag gå ner 5 kilo i vikt om det är viktigt. Eller så ska jag må bra subjektivt förvisso. Men exakt. Alltså, vad leder aktiviteterna till? Mm. Skrämt. Svårt. Har du... Eftersom vi är inte så långrandiga, vi har bara gått över 20 minuter. Oj då, förlåt. Nej, men det är ingen fara, det är folk för oss. Så länge folk har lyssnat, så är det ändå intressant. Man går igång på det. Ja, jag förstår det. Det är jag också. Tack för bra svar. Väldigt nöjd med dagens webbinar, skriver Oskar. Tack själv Oskar för att du var med. Jag tänker, har du någon sista? Är det någon fråga som de borde ha ställt, som du vet dyker upp ofta? Och som du vet, det är någonting man borde fråga, men som de har missat. Hur ska jag hinna med? Det är ju, för man har ju fullt upp redan idag. Alltså agendan är ju full. Det går 40 timmar plus
skulle jag säga. Mm. Alltså man kämpar som fan redan idag. Ja. Men frågan är liksom, hur mycket kraft tar det när jag springer? Springer jag rätt? Springer jag på rätt bollar? Ibland brukar jag säga att man ska liksom ta det man har i sin knä och så ska man bara liksom bort med skiten. Mm. Och så får man börja om lite grann. Och det är ett ypperligt läge ni har nu inför ett nytt år, ett nytt kvartal. Alltså det är ett drömläge. Alltså reflektera, fundera, hur vill jag jobba, när ska jag börja? Fast när börjar man på dagen är ju viktigt. Lämnar man på dagis kommer in 9, ja men då får man ju ta hänsyn till det. Då jobbar man längre, kanske jobbar en timme på kvällen för att man ska hämta på dagis också. Ni måste tänka efter så jävla mycket tycker jag. Så att... Jag tror tipset till er som lyssnar här nu då, det är så här, för vi har ju en podd jag mycket och några av er säkert lyssnar på den. Ni som inte gör, ni är välkomna att lyssna på podden. Vi kör en gång varannan vecka och så brukar vi varva. Ibland kör vi gästavsnitt och annars kör varannat avsnitt. Mycket tal och ämne, eller mitt valande. Och mitt vet ni, det är försäljning, marknadsföring, mycket ledarskap, produktivitet, effektivitet. Sånt som man har pratat om idag. Och ibland så går vi ihop och gör grejer som i podden också har vi gjort här idag. Så att in och lyssna på Alpov Lopez. Finns överallt, Spotify, finns överallt. Acast, Apple Podcast. Vi har hunnit med 103 avsnitt. Ja. Yes. Galet, det har varit på i flera år. Så att in och lyssna, jag lyssnar inte på första avsnittet. Första podden för 2,5 år sedan, lyssna inte på det. Från 2 år på det kan jag göra. Superbra webinar, svårt detta, peppa till upprättat blockschema. Tack Johanna. Bra. Har ingen fråga, men vi tackar Oliver mycket för ett mycket bra inspirerande webbinar samt en grym podd. Tack Gustav. Tack själva för att ni har lyssnat. Nu ska vi släppa er. Nu är klockan snart 10:02. Har vi någon sån här kontaktslide eller? Jajamän. Ja, men vad bra. Här har vi kontaktslide. Ja. Mail och telefonen till mig och Micke. Eller så googlar ni våra namn. Ja, precis. Det ska vara ett snabblag mellan Mikael och Alpov. Ja, men det är digitala. Digitalt, det fattar jag. Ja, precis. Nej, men det jag vill säga... Det vill säga, har ni några frågor och funderingar när ni har suttit och tänkt efter? Tveka inte, dra iväg ett mejl eller slå mig en signal. Jag svarar på allt jag kan. Det är hur lugnt som helst. Och allt du inte kan. Jag svarar också. Tack för att du kom. Bra. Tack för idag. Ha det bra nu. Hej.